Hos Johan heter jag, syntolkar Hammarbys fotbollsmatcher på hemmaplan. Varannan match, vi är två stycken som delar upp där. Så att det här är väl då tredje säsongen nu då, som vi gör detta. Boris Samuelsson heter jag och jag har väl följt Bayern sen, framförallt sen 82, den här legendariska SM-finalen mot Göteborg när de kopplade in sig på Nya Ullevis högtalaranläggning och så. Sen har jag bott i Stockholm sen 93 och gått på Söderstadion sedan dess. Jag har varit synsvag förut, men blind sen 25 år ungefär. Och har spelat fotboll förut när jag såg, men jag förlorade synen helt och ville fortsätta gå på fotboll. Då började jag leta efter det här att kunna få syntolkning samtidigt som man står mitt i klacken och har stämningen och kunna följa spelet också. Innan syntolkningen så har jag kommentera fotbollsmatcher för Sveriges Radio och Radiosporten under över 10 år. Så jag har hundratals allsvenska fotbollsmatcher som jag har kommenterat då, tidigare då, bara för Sveriges Radio. Vad finns det för skillnader då när man talar till en annan publik? Stora skillnaden med man gör nu här är ju att man tittar lite mer vad som händer runt omkring också på läktarna. Vad har Hammarbyklacken för sig? Vad gör de just nu? Vad är det för banderoller? Vad står det på banderollerna? Samma sak på borta klacken. Vad de har för sig där? Är de 100 eller 200? Är de 300 på plats? Vad gör de? Är det något tifo? En tv-kommentator kan ju sitta tyst och låta bilderna tala. Hur gör man för att hålla igång i 90 minuter och hålla det intressant? Ja, en hel del beror ju på matchen också. Men det är ju i det här fallet när man sitter och kommenterar för radio eller för i det här fallet då, för folk som har lite problem med att se vad som sker. Då är det ju viktigt att man, då får man följa bollen helt enkelt. Det är ju det är där det händer, och oavsett om matchen är kul, om det är en sprulande match fram och tillbaka och det är målchanser, så ändå så är det ju det som händer på plan är ju det, där bollen är. Så att man brukar prata om att följa boll, och det blir ju ännu viktigare när det är tråkiga matcher, så att säga. Kan du beskriva hur det är att följa en match på det här sättet med syntolkningen som du har i lurarna sen? Alltså det är en sån fantastisk skillnad, för att vi var här och tittade på cupgruppspelet mot Mjällby, och då syntolkades inte de matcherna, utan det skulle bara syntolkas när det blev slutspel. Och vi stod ju här liksom och sjöng ramsor och så, man hade ju inte en jävla aning om vad som hände på planen. Nej. Utan framförallt om man har spelat fotboll, och jag har ju sett förut och så att när jag får kommenterandet liksom att man slår djupledspassningar in bakom backlinjen och så, då får jag ju det som en inre bild för mig utifrån hur jag har spelat förut och sett förut, och får det liksom för min inre bild, och så har man den här fonden av klacken här runt omkring. Då alltså, det är en helt grym kombination. Är det helt live eller är det någon sekunders fördröjning, så att man kan det vara så att man hör sus i publiken och så vet man inte riktigt vad som har hänt för någon sekund efter, eller? Nej, alltså från det att kommentatorn Bosse, som det är idag, från att han säger någonting, så handlar det ju om 500 delar innan jag hör det. Okej. Okay. Så att man, om inte, det beror ju på Bosse kan man säga. Om han är lite sen på bollen så att säga, då men sen byggs det ju upp en förväntan, kanske i sus, men man är ju med på vad det blir, vad som händer. Men sen finns det ju andra situationer här när det skriks och vad fan händer nu, och så står jag och säger ja, men han blir dragen i tröjan, och så börjar de fråga hur fan vet du det, du ser ju inte, och då pekar jag mot örat att jag har syntolkning. Ja. Så det är många som har sagt att en sån här grej skulle ju alla ha liksom. Man riktar sig oftast till
Hammarbyare, gissar jag. Ja, jag antar att det är säkert de som är här är väl till största delen i alla fall Hammarbyare. Jag har inte hört någonting annat än att det är Hammarbyare, Hammarbyfans då, som är på plats. Hur är din relation till Hammarby? Ja, ska jag vara ärlig så är den djup och lång. Det började någon gång när jag var 8-9 år. Jag har ju själv, jag har ju spelat hockey i Hammarby som är i pojklaget. Och så här, så att jag kan ju stolt säga att Hammarby IF är min moderklubb. Det är inte alla som kan säga det. Det är inte alla som kan säga det. Inte. Hur känns det att vara en del av Hammarby just nu då, på det sättet att du är med och hjälper folk att ta del av den här matchupplevelsen som kanske inte annars hade kunnat göra det? Jag tycker att det är liksom en ära faktiskt. Det här är en stor grej. Jag vet inte, det är säkert inte så många som lyssnar varje match. Men det är för mig är det här jätteviktigt. Det är ju, jag går in 100% på det här, samma som jag gjorde då för Radiosporten. Mina förberedelser är precis lika långa och jag är minst lika seriös här givetvis. Så det är, jag tycker att det är en jätteviktig service som Hammarby har. Där borde flera klubbar göra runt om i Sverige. Jag tror att det är en tidsfråga innan det kommer hända. Det är det som är kul, liksom, du vet här halvtid och på väg till och från arenan och allting. Man går ju och snackar liksom med de andra och man kan föra ett jämnbördigt samtal om matcherna. Liksom. Vad tycker du är roligast att se när du är här och jobbar? Ja, men det är ju som alla andra mål. Det är ju oavsett, det är det roligaste. Sen är ju tifot som Hammarby-fansen brukar kunna bjuda på, det är ju i världsklass. Alltså. Och kunna förmedla det då för de som inte ser, det är en jättestor grej för oss som syntolkar givetvis. Alltså, för det är ju, ibland är det så fantastiskt, man undrar hur lyckas de få med ihop det här? Och vilket jobb, vilket slit de lägger ner. Många timmar tar det inte att göra några av de här fantastiska tifosarna vi ser. Och så använder de bara en gång. Om det är figurer då på folk så kan jag ofta identifiera vilka det är där, för att jag har varit med så länge. Då ser jag ju om det är Uffe Eriksson från 1982-upplagan eller någon från 2001-upplagan eller någon annan känd Hammarbyare som har varit med genom åren. Ja, det finns ju ett sånt där ljudligt minne, och det är ju Kennedys frisparkar. Inte en utan flera, men den här magiska när han sitter på bänken till 80:e ungefär, går in och klipper in den på frispark direkt efter en minut på plan och springer fram och fångar biran. Jag hör alltså Kennedys tillslag på bollen upp till läktaren och tänker, fan, målvakt kommer att dö om man är i vägen på bollen. Men just den här känslan att höra live liksom det tillslaget och sen när hela klacken exploderar, det är ju ståpel som Gunnar hade sagt. Kennedy med skottet i mål! Vilket mål av Kennedy Vacanciano! Du har ju säsongskort här i klacken, norra övre. Ja. Favoritramsan, vilken är den? När jag växte upp, tror jag. Den kan man ligga och rulla på rätt länge. Och sen så tycker jag generellt de här ramserna där man samverkar mellan klacksektionerna. När man får träff på den och det är mycket här, då blir det en väldig samhörighet, tycker jag.